Tony Sund blir kvar i Rögle minst ett år till. Stort grattis först och främst. Tack så mycket, tack så mycket. Var det ett självklart beslut att förlänga när Chris kom med förslaget? Ja, men det tycker jag det var. Jag trivs otroligt bra här. Jag tycker vi har ett otroligt bra lag och det har gått bra det här säsongen för laget, så det var ett hyfsat enkelt val. Det har gått bra för laget. Hur skulle du vilja säga att det har gått för egen del? Men jag tycker jag förbättrar på desto längre säsongen har gått. Jag tycker jag blivit bättre som jag sa ju längre säsongen har lidit och med bästa tiden kvar här på året så försöker jag och pika min form också och som för hela laget. Vi har ett bra slutspel och ett roligt slutspel framför oss och förhoppningsvis så kan vi gå långt där. Vad är det speciellt du har jobbat med och speciellt som du har förberettat, tycker du? Men jag vill komma in i spelet och i allting lite mer så länge säsongen har gått och blivit mer bekväm med spelet och spela med puck och tajta till försvarsspelet tycker jag. Sen har jag saker att jobba på fortfarande som alla har, men jag tycker det har blivit bättre och bättre och ser fram emot och fortsätta utvecklingen här. Det är en sak att trivas i laget, men det är också en sak att trivas i stan och omgivningen. Hur trivs du i Ängelholm och i nordvästra Skåne? Jag trivs otroligt bra. Ett litet ställe, jag kommer från ett litet ställe i Finland också. Så det har varit hyfsat lätt att komma hit och alla har varit supertrevliga från dag ett. I organisationen och överlag i runt om i stan allting. Alla välkomna hur bra som helst. Så det har varit en rolig tid hittills och förhoppningsvis så kan vi fortsätta på det. Och nu mot avslutningen av den här säsongen, en match kvar i grundserien och sen ett slutspel. Hur kul ska det bli att det drar igång på riktigt här snart? Det ska bli otroligt roligt. Det är ju den här tiden på året som alla hockeyspelare vill spela så långt det bara går och lyckas bra med laget. Jag tycker vi har goda förutsättningar för att gå riktigt långt i slutspelet. Bara vi gör det vi vet att vi är bra på och fokuserar på vårat spel så tror jag att vi har goda chanser att gå långt. Stort tack Tony och grattis återigen. Tack så mycket.